Ja, Pamela Davidsson heter jag och jag jobbar med statistik som statistikansvarig på Internetstiftelsen IIS ihop med Kristina. Jag brukar ha hand om undersökningssvenskarna och internet, så jag hoppas ni kommer imorgon och lyssna på det evenemanget. Jag tänkte börja med en liten tidsaxel här. Det här är de senaste 20 åren från 1995 till 2016. Det blåa är en linje som jag brukar visa. Det är hur många som har internet hemma. Ni ser här, för 20 år sedan var det ungefär ingen alls. 96, för 20 år sedan, så blev internetpaket årets julklapp. Då var det, nu har jag inte skrivit några siffror, men ungefär 5% som hade internet hemma. Och nu för tiden så är det 93%. Och det vi ska prata om här idag är ju lite ungdomar och de som går i skolan. Och då får ni tänka på att de som går på gymnasiet nu, de är födda här i slutet på förra seklet, förra millenniet. Någonstans 98 till år 2000. Samtidigt som Google föddes, det föddes 98. Så de är jämngamla med Google ungefär. Om vi går framåt lite på tidslinjen, så kommer vi till de som går på högstadiet nu. De är födda precis efter millennieskiftet, 2001-2003 ungefär. En del av dem fanns faktiskt på bild på internet redan när de låg på BB. Alltså innan de hade kommit hem hade de redan synts på internet. De här som gick på gymnasiet, det första mobilspelen de spelade var nog Snake på en sån här mobil som de hade fått av föräldrarna. Den mobilen kom här i början, men de fanns ett tag här. Och sedan, om vi ser de som går på mellanstadiet nu, då är de ju födda ungefär, ja, de är ju runt 10 år då, så de är födda 2004 till 2006. Och de är alltså jämngamla med Facebook och YouTube. Och när de föddes då så kom ljudboken, var årets julklapp, 2006. Så de kunde väl lyssna mer på sagor också. Och sen hur det såg ut under deras uppväxt. Ja, någon gång här, 2007, så kom de här 3G-mobilerna. Så de här högstadieungarna, de första spelen de spelade på en mobil var förmodligen Tetris på en sån där liten knappsak som de hade ärvt av föräldrarna. Det började komma iPhones här för ungefär, inte riktigt 10 år sedan, men smarta mobiler då. Så det är möjligt att dagens mellanstadieunga kanske inte ärver någon telefon utan faktiskt får en ny som sin första egna. De får den hälften av 8-åringarna ha en egen mobiltelefon. Årets julklapp 2010 var surfplattan. Och då får ni tänka på att det var ungefär då som de här började skolan, förskoleklass och lågstadiet. Gymnasieungarna hade redan, de var ju 10 år då, eller 10 lite drygt 10 år, de var redan nästan på högstadiet när surfplattan började komma. Och det ser vi också i vår statistik att den har inte riktigt slagit igenom bland gymnasieungdomar och de som är runt 20. De som går på mellanstadiet nu, man kan tro att när de slutade leka med Duplo så gick de direkt till Minecraft. Det lanserades här vid 2009. Och sen kom ju Instagram och Snapchat här också. Så det var bara en liten tids axel på vad är det barnen har vuxit upp i här? De har vuxit upp samtidigt som internet har kommit in i våra hem. För det finns ju ungefär i alla hem. Vi kan väl säga att här någonstans började de med ADSL och bredband också. Det fanns ju inte från början. Nu är det väl 90% tror jag det är som har bredband hemma. Men vad jag tänkte prata om här idag, det är en dag i januari som jag har valt ut, en onsdag. Och det är så att vi körde en liten test, eller vi har ju internetfonden på Internetstiftelsen och vi finansierade en app som man kan ladda ner och den appen fungerar bara i Android-telefoner. Den registrerar alla appar som man gör, som man startar, inte vad man gör på Facebook men att man går in på Facebook och att man går in på Instagram. Den registrerar allt det och vi gick ut och fick 400 deltagare som deltog. Under december och januari så hade de igång appen och vi fick logg då om vad det var de gjorde per dygn.
Och de fick i gengäld biobiljetter när de var med i det här, och de var med i 7 dagar. Och nu tänkte jag då berätta om 2 personer, hur deras dag såg ut när jag då har tittat på data. Och jag ber väl om ursäkt för att det ser ut som långa logglistor det här, och ni behöver absolut inte läsa dem. Jag summerar det här på slutet också. Men vi kan se att den första personen här, 6.45 så ringer klockan. Det händer inte så mycket mer. 6.50 ringer klockan igen. Då tittas det på Instagram i 2 minuter. Sätter igång och spelar lite musik. 6.55, 5 minuter senare alltså, ringer klockan igen. Och nu börjar det hända saker. Instagram galleri, Instagram Twitter, Snapchat kamera, Instagram Snapchat, Spotify sätts igång, och så börjar lyssna där. Vi får väl säga så att lyssna på strömmande musik skedde i bakgrunden här, så det var inte något som tog tid, utan den skedde i bakgrunden. Sen var det lite galleri, Twitter, Snapchat, Instagram, Twitter, galleri, Twitter, Snapchat. Yep. Sen här 8.25, då dök skolappen upp. Alltså skolan hade en egen app. Jag kan ju gissa att det är dags att kolla vilket klassrum man ska gå till. Det är bara en gissning, jag vet bara att skolappen startades. Så blev det lite Instagram och Snapchat, inte så mycket. Så kom det ett mejl här 8.59. Snapchat, Gmail, Instagram, galleri, Snapchat, Snapchat, Spotify. Och så var det skolans app igen, 9.55 här. Sen fortsätter vi dagen. Twitter, musik, Instagram, Snapchat, Spotify. Här kom lite Chrome. Började googla här i 5 minuter. 10:15 på dagen. Instagram, lyssna, Twitter, Snapchat, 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 6 minuter. Kamera, Instagram, galleri, Instagram. Sen hände det inget mellan 12.30 och 13.40 här. Man kan tänka sig att det är någon lång lektion här då, kanske. Sen var det Gmail, Instagram, Twitter, Snapchat. Och under en timmes tid, och så var det 7 minuter Snapchat fördelad på 12 tillfällen. Då ska vi se, det var klockan. Då blir det 15. Då sattes musiken på Twitter, Instagram, galleri, Twitter, Instagram. Sen skickades några sms här vid 16-snåret. Sen hände ingenting mellan 16.40 och 18. En gissning kan ju vara att det är något slags träningspass kanske, eller något sånt. Det hände faktiskt ingenting. Sen tar man upp kontakterna, ringer ett samtal, mer kontakt, ringer ett telefonsamtal till. Jag har själv en tonårsdotter, så jag skulle kunna tro att de ringer och ber att bli hämtade. Det är liksom bara en tanke sådär. När man pratar med äldre generationer måste man prata, annars har ni sett. Det var inget Twitter och Snapchat. Sen så blev det då Snapchat och Twitter och Snapchat och Twitter och galleri och så. Sen kom GoPro 18, 19 och 20. En GoPro-app i 23 minuter som det hålls på med. Så. Sen är det Snapchat, galleri, Snapchat, galleri, galleri, Snapchat. Framåt kvällen så blir det Instagram, Twitter, Snapchat, Snapchat. Och så lite Facebook. 23 sekunder. För det är det man har. Facebook dött bland tonåringarna, börjar prata vi om i svenskan och internet. Och det är ju så att 12-15-åringarna använder ju inte Facebook lika mycket. Men gymnasieeleverna, alla där, använder det. Men väldigt lite ser vi i vår statistik när vi frågar liksom dagligen och så. Så här. Ja, 23 sekunders Facebook hanns det med. Instagram, galleri, Snapchat, Instagram, galleri. Och så lite Chrome-googlande där på kvällen. Ställer kanske klockan. Tinder, 5 minuter i sträck utan att Snapchat störs. Sen lite Snapchat, galleri, Snapchat, kalendern. Och Snapchat. Och den här personen slutade då vid 21 och 22 då. Det var en person. Nu är det samma dag då. En onsdag slumpmässigt i januari. Person 2. Person 2 börjar med kick. 2 minuter. E-post, kick. Och sen någonting som heter Preel Smart Remote. Det är bara 2 sekunder. Men man kan väl anta att den stänger av någonting med mobilen. Sen kom lite Aftonbladet, Chrome, kick. Sen var det någon som heter Perfect Piano. Och jag tror det såg ut som man kunde spela en app där man kan spela piano helt enkelt. 2 minuter. Twitter, Chrome. Twitter, kick, Chrome. Aftonbladet, e-post. Här kom också lite Facebook. 16 sekunder den här dagen. Kick, Twitter, galleri. Här är det en som kommer med kalkylark.
och kalkylator framåt tre snåret på dagen. Chrome, Aftonbladet, Vittekick, kontakter, ett litet telefonsamtal också där framåt fyra snåret, Aftonbladet. Och framåt kvällskvisten då så är det Aftonbladet, Kick, Twitter, titta på skolmaten här. 18.40, det är ju nästan som man tror att det är en mamma här, så liksom man får en informat imorgon då. Ja, Kick, och sen här var det också ingen aktivitet under lite drygt en timme på kvällen. Jag kan gissa att det kanske också är en idrottande ungdom. Aftonbladet, Kick, Twitter, Aftonbladet, SMS, Kick. Ja. Så ser dagarna ut då. En slumpmässig januaridag. Om jag summerade då. Den första personen, totalt blev det 180 minuter, 3 timmar. 287 gånger som det petades på mobilen. Highscore-listan där är ju Instagram med 54 minuter. Och ni såg hur många olika gånger det var. Det var 46 gånger då. Snapchat 53 minuter, 103 gånger. GoPro var 24 minuter, men bara 9 gånger som det gick in. Det var ju lite blandning mellan GoPro och galleri där också. Twitter 20 minuter, 45 gånger. Var inne i Chrome-webbläsaren 9 minuter, 3 gånger var inne. Och så. Totalt, ja, det var den dagen. Och person 2 då använde ju istället ingen Snapchat men Kick. 48 minuter, nästan en timme kan man kalla det. 58 gånger. Det blir ju egentligen en snitt på 10 gånger i timmen i alla fall. Twitter 34 minuter, 26 gånger. Aftonbladet 17 minuter, 16 gånger. Chrome, alltså webbläsare, 14 minuter, 12 gånger. Och titta lite på bilder. Totalt 130 minuter. Så det är ju då 2 timmar och 10 minuter och 217 gånger som det petades på mobilen. Så det är så ungdomarna har det. Tänkte jag säga, de är ju, vad man kan säga här är ju ständigt uppkopplade, bemäsade, över hela, kommunicera med någon annan hela tiden. Det är olika appar. Instagram, Snapchat, lite mer bildbaserat på den ena. Kick och twittrande och lite nyhetsläsande på den andra. Så det var väl ungefär vad jag tänkte berätta om hur en sån dag ser ut. Tack. Jag måste ju ställa frågan, tror du att det är en pojke och en flicka, eller tror du att det är 2 flickor eller 2 pojkar, eller tror du att det finns någon skillnad så? För jag vet ju att du har tittat på statistik som är mycket mer övergripande än bara den här. Jo, den person 1 är en flicka i 12-19 års åldern och person 2 är en pojk. Mm. För de har ganska olika beteende på i annan utav tjänster, eller hur? Visst är det så? Ja. Det är ju så, det vi ser svenskarna i internet är ju att gymnasietjejer, 92% av alla gymnasietjejerna i Sverige är inne på Snapchat varje dag. Så det är ju nästan alla skulle man vilja säga. Ja. Mm, så det kanske är där man ska ha ett personuppgiftsbiträdesavtal med. Tack så jättemycket, tack så Pamela. Mycket. Tack.